Och det här är mina kroppsprodukter. Det är shower cream, det är body lotion, body oil och deodoranten. Mina kroppsprodukter skiljer sig från ansiktsprodukterna, då de har anpassats för hela kroppen vars hud behöver annan omvårdnad än huden i ansiktet. Shower creamen, den är anpassad för hela kroppen. Den har ett hudnära pH-värde och det är 250 ml flaska, alltså väl tilltagen flaska med pumpanordning, vilket gör att den är väldigt praktisk att använda i badrummet och den står stadigt. Och den är dryg. Du behöver inte ta så mycket för att du ska täcka hela kroppen. Body lotion, även den förpackad i en 250 ml flaska för att den ska räcka länge. Den ska kunna stå stadigt i badrummet och med den praktiska pumpanordningen. Använd den som en vanlig lotion, smör in över hela kroppen. Lite lättare, men eftersom den inte innehåller någon alkohol så torkar den inte ut huden utan den vårdar huden. Ja, så har vi body oil, kroppsoljan, den här lite specialprodukten som har funnits med länge. Den här produkten är väldigt unik. Kroppsolja är väldigt, väldigt bra för en riktigt torr hy. En hy som verkligen behöver lite extra hjälp. Den här är fantastisk att ha direkt i duschen när du är lite fuktig på huden. Tar du några droppar och så smörjer du in. Det gäller även för lotions och krämer också. Lite fukt på huden så går krämerna, lotions och olja in i huden mycket enklare. Men vissa perioder på året så kanske man behöver lite extra hjälp. Ni vet vad jag pratar om. På vintern när man blir lite extra torr på bena och man kanske använder nylonstrumpor. Det är en killer. Då behöver man extra hjälp. Likadant på sommaren när man vill vara barbent och kanske börjar bli lite sådär solbränd. Blir man riktigt snygg. Man får en härlig glow med den här kroppsoljan. Några droppar i badvattnet eller kanske i fotbadet gör också susen. Det här är verkligen som en balsamkur för kroppen. Och den sista produkten i kroppsfamiljen, deodoranten. En produkt som är väldigt unik, den har varit väldigt populär under alla år. Och den är riktigt, riktigt bra mot både fukt och lukt. Den innehåller ingen alkohol så att man torkar inte ut i armhålan. Den innehåller rapsolja för att hålla huden i armhålan mjuk. Och sen en stor kula, för jag tycker att det är väldigt bekvämt med stor kula. Skulle det vara så att den här produkten håller på att ta slut och du vill verkligen få ut det sista i den, ja men vänd den då en liten stund så att du får ut det sista av produkten.